Vete! Ja, vad fan är det? Det är ju jättestor. Oh, jävlar, kommer han med fisk på... Upp! Och så fastnar min lina, är det bra eller? Upp, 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 upp! Helvete! Här är en skepte! Nej, titta mina stöd nu! Dra den med grejerna! Fan! Helvete! Jag har fått... Titta! Den fastnar på min lina! Helvete! Var är andra stället? Det ligger ner. Där kommer den upp. Shit! Fan, en valjävel. Vad fan var det? Det är som fastnat på min lina då. Helvete! Vad är det andra spöet? Kyss röven! Ja, konstiga grejer får man på sina spö. Ja du plock, jag har fan inte fått största fisken. Fan, tog skiten vägen då. Vill du ha tillbaka mina krokar? Ja, kom där borta är den! Helvete! Ja, den kommer inte ut här bredvid igen antagligen.